Hej! Hej! Är du här igen? Ja, jag ska bara köra min refräng så jag får ta i lite grann. Okej. Ja, och visa att han hade ju redan bestämt sig. Ja. Faktiskt, måste man ju säga. Din Mr. Okay. Big refräng. Ja. Tia, to be with you. Mm. Okej, får vi höra refrängerna. Okay. Varsågod. Come on baby, come on over. Let me be the one to show you. I'm the one who wants to be with you. Deep inside, I hope you'll feel it too. Waited on the lineup. Tyckte du att du räddade upp det där nu? Eller inte? Det satt inte en ton inte nu. Nu fick du chansen att se hemskt ledsen. Jättebra. Ja. Tusen tack. Ja, tack för dig.